Ja, i den berlinska vårsolen har vi nu tagit oss till Olympiastadion. De byggdes inför OS 1936. Beordrat av Adolf och gänget. Nu är det inga nazistflaggor här längre. Nu är det tyska fotbollsförbundet och lite bilsponsorer och grejer. Nyligen var det fotbollslandskamp här. England lyckas slå Tyskland 3-2. Det var för 2 dagar sedan, mer exakt. Vi är alltså längst ut på linjen på U2, som är en tunnelbanelinje. Och långt där borta syns Nordin och Johansson gåendes vansinnigt långt bort från där vi är.